Under sommaren så öppnar vi två nya utställningar här på Sjöfartsmuseet, Akvariet. Den 27 juni öppnar Ljuva dagar, en fotoutställning om livet ombord på kryssningsfartyg under mellankrigstiden. Fantastiska fina bilder från vårt arkiv som vi aldrig tidigare visat. Några dagar senare, den 30 juni, öppnar Hard Rain Whole Earth, som också är en fotoutställning men som står på utsidan av museet i vår museipark. Det är en utställning som belyser globala frågor som fattigdom och miljöförstöring. I vår utställning TS Supertuben så upptäcker man havet under och över ytan. Nu kan man komma och dyka ner i våran ubåt och vara marinarkeolog. Inne i ubåten så kan man vara kapten och känna hur det är att styra omkring på havets botten och upptäcka vrak. Havet är fullt av spännande saker att upptäcka, inte bara djuren som lever i havet utan även de saker som av olika anledningar har hamnat på botten. Det kan vara gamla saker och det kan tyvärr vara nya saker som skräp. I våran ubåt har vi framför allt fynd från Stora Sofia, ett skepp från 1645. Några av de fynd som man kan kika på i ubåten är muskotkulor som det ofta ligger stora högar kring gamla skeppsvrak av. Man kan också hitta titta på små krus som förmodligen har varit medicinkrus eller salvekrus kan man varit. Och också som en liten större gryta där man kan ha rört ihop någon liten medicin som man behövde för att besättningen ombord skulle må bra. Förutom våra tillfälliga utställningar så erbjuder vi också ett ganska brett sommarprogram. Även i år går det bra att boka hamnturen som vi gör tillsammans med Göteborgs hamn. Där besökarna startar här på museet och får en guidad visning i stad längs vattnet. En basutställning om Göteborg som hamnstad. Sen får de promenera ner till Amerikaskjulet där de går ombord på en båt och får en guidad tur i Göteborgs hamn. Det här paketet kostar 50 kronor och är gratis för barn upp till 15 år. På Sjöfartsmuseet har vi många fartygsmodeller. Dessa kan på ett unikt sätt berätta om världen. Deras olika rutter och hur de har transporterat varor, människor och idéer över haven. På museet uppmuntrar vi våra besökare att utforska de här modellerna genom att ställa frågor om vilka rutter de har varit på, vilka varor de bar med sig, vem som byggde dem, vilka som arbetade ombord och så vidare. Fartygsmodellerna byggdes oftast på varven i närliggande modellverkstäder. I Göteborg hade vi tre varv, Götaverken, Lindholmen och Eriksbergsvarvet. Modellerna kunde antingen beställas för att visa på en ny teknisk landvinning eller bara som en ren prestigeföremål som skulle stå på redarnas olika kontor. På museet försöker vi sätta in modellerna i olika sammanhang för att på så sätt inspirera våra besökare till att tänka fritt kring vad dessa fartyg har varit på väg. Ofta är det så att barn ofta har mycket lättare att kasta sig ombord och köra fartyget någon annanstans medan vi vuxna blir lite oroliga och funderar vad är det för någonting vi måste veta om de här modellerna innan vi kan börja fantisera kring dem. I museets utställningsdel Fartyg, fartyg, fartyg försöker vi få alla, ung som gammal, att bli inspirerade att tänka fritt om modellerna. Här i akvariet så kan man som besökare följa med ner under havsytan och besöka en stor mängd olika livsmiljöer i havet. Man kan åka till varma tropiska vatten, besöka ett korallrev eller en mangroveskog eller en sjögräsäng med sjöhästar. Och man kan också ta sig till svenska vatten, den svenska västkusten och dyka ner i en ålgräsäng, en tångskog och besöka hajar på lite djupare vatten. Så det finns mycket att uppleva och vår uppgift är att ta med våra besökare ner och visa upp den fascinerande undervattensvärlden. Många besökares favoriter är ju sjöhästarna. Sjöhästar är fascinerande fiskar som ser väldigt lustiga ut. De ser ut som ett S och namnet har de fått från att de ser ut som en sjöhäst kanske i ansiktet. Sjöhästarna simmar omkring i grunda, varma vatten och håller sig fast i stenar och koraller med sin gripbara svans. Sjöhästarna har en lustig egenhet att det är pappan eller hanen som är den som bär omkring på äggen och faktiskt blir gravid kan man säga.
Och sen när det är dags att föda så är det hanen som föder ungarna eller ynglen under en äggsäck. En annan favorit hos många besökare är ju clownfiskarna. Många känner ju igen dem som Nemo från filmen Hitta Nemo. Och clownfiskarna är ju fascinerande på många olika sätt. De lever i anemoner. Här ser man i vårt akvarium hur två clownfiskar har bildat ett par och lever in i en anemon som är ett nässeldjur och bränns ganska starkt. Men clownfiskarna är bland de enda fiskarna som klarar av att vara i en anemon utan att få det här giftet på sig. Jättefascinerande historia och väldigt många besökare som tycker att det ska ju se på. Vi vill ju visa upp många undervattensmiljöer, många olika fascinerande livsformer, men vi vill också bidra till att öka förståelsen för havet, så vi genomför tillsammans med Göteborgs universitet riktiga vetenskapliga experiment i utställningen. Några av de experimenten vi gör är att vi till exempel testar koraller och ser hur korallerna påverkas av den havsmiljön som vi människor håller på att skapa just nu. Och i ett försök här så testar vi havsförsurning. Och vi låter koraller leva i små burkar. Koraller är ju kolonibyggande djur, så de ligger i burkar. Och hälften av burkarna, hälften av djuren eller kolonierna får försurat vatten på sig. Och hälften får normalt bra vatten. Och sen så mäter vi tillväxten hos korallbitarna eller korallkolonierna. Och våran idé eller vår hypotes är att de som upplever lite sämre vatten kommer växa sämre. Och det är precis det som händer i havet i världen just nu också. Så vi vill gärna öka kunskapen. Och sen så erbjuder vi våra besökare en fascinerande möjlighet att vara med och ta del av ett riktigt vetenskapligt experiment. Där de kan komma tillbaka och se vad resultatet var senare när experimentet är färdigt. Sen har vi också många svenska miljöer som vi visar upp. Så man kan komma hit och dyka ner på västkusten någonstans. Kanske en grund havsvik någonstans på västkusten. Och den här grund havsviken, där finns det till exempel sjögräs, ålgräs, ängar. Och i de här ålgräsängarna så lever den svenska varianten av sjöhästar. De kallas för kantnålsfiskar. Och kantnålsfiskarna, de är nära släkt med sjöhästarna, men de är mer som en rak, smal fisk. Men tittar man på nosen på dem så är det samma sorts fisk. Och även hos kantnålsfiskarna så är det hanen som bär på äggen. Där limmar honan fast äggen på magen på kantnålshanen. Och så simmar han omkring ända tills äggen kläcks och ynglen simmar iväg. Och kantnålsfiskarna tycker om, eller de är bra på att gömma sig i ålgräset. De står och ser ut som ett ålgräsblad. Men tittar man noga efter, om man är ute och snorklar i en ålgrässäng, så kan man mycket väl upptäcka massor med kantnålsfiskar som simmar omkring. Tillsammans med mycket annat liv. En sjögrässäng eller en ålgrässäng är ett väldigt, väldigt viktig livsmiljö på västkusten, där många djur hittar sin föda eller söker skydd. Vi har ju även hajar på vårt akvarium. Vi har inga jättestora akvarier, men vi har en hel del akvarier som visar upp många olika spännande livsformer. Och hajar är naturligtvis fascinerande. Och här i den svenska avdelningen så har vi ju faktiskt hajar som finns i svenska vatten. Och just den här arten, det är en småfläckig rödhaj. En art som inte blir mycket mer än 70 cm, en meter som störst. En jättesnäll haj som lever på båten, simmar omkring och äter upp räkor och musslor och annat den kan hitta. Helt ofarlig för oss människor, men ändå en hel svensk art. Vi kommer också att ha stadsvandringar, främst i Majerna. Klappa havet varje lördag i vårt akvarium, där besökarna får närkontakt med djur från våra egna vatten. Och slutligen vill jag också tipsa om sjömanstornet på söndagar, där man får klättra 194 trappsteg upp och ta del av den storslagna utsikten över Göteborgs stad.